Åh! Gren! Träd! Den där stenen vill jag gärna ha. Det var en pinne. Pinne? Fan vilken skillnad det gör med däcken alltså. Ja, jag har inga fäste alls här. Ja, jag förstår det. TKC80 är bra på torrgrus annars. Fan, oj, här är lite sten och här är snö och is. Fy fan vad ledigt. Och fy fan vad vatten. Och is. Och sten. Fan vad de kör. Ja, jag hänger inte med. Jag vågar inte. Så det är för blött. Oj! Nej, jag hinner inte med. Aj, aj, aj.
Fan man kastar då. Helvete vad spår. Det här var bättre. Åh nej, ett trä. Körde ni uppåt eller? Ja, jag fick pump ju. Kör inte in i träet igen nu då. Oh yeah! Ja, banan. Åh jävlar, framhjulet. Släppte det. Jag måste sätta mig längre fram. Åh jävlar. Alltså vilka jävla skillnad att köra på den här. Ja, du kan ju jämföra nu från några dagar tillbaka. Men det går ju bevisligen att köra med Tenere också.
Ja. Det gäller bara att ha pungkulor till. Ja, det har... Holy Jesus. What is that? What the fuck is that? Gasa för fan inte nu när jag är bakom dig i leden här. Nej! Fan, kuk! Nu ska inte jag köra i samma spår för mig. Jag vill upp härifrån. Det här var lite... Det här hade jag ätit bajs med på jävla. Åh jävlar! Det finns liksom ingen klättring i de här däcken på sidorna. Det är liksom man bara... Hamnar man i ett spår så är det bara att sitta och följa. Möter vi den här gubben igen här? Nej. Men bestämde sig för att ta en annan väg. Jaha, det här är ju sån här mountainbike. Det är inne fäste i de här. Nu blir det... Nej, den här vägen är rakt. Det kommer en bro här framme snart. Om vi tar den vägen. Vi svängde... Ja, jag är med. Jaha, vi kommer till det här kärnet. Ja. Vi svängde vänster. Här har vi ju kört. Ja. Jag har nog för högt tryck i däcken tror jag. Ja. Vi kommer från vänster här. Jag har det. Det är bara att köra dig. Men jag får i växel. Måste du ha växel i på den här? Men för helvete, vad fan ska vi här att göra? Men det är en sandgrop här inne. Det är bara en kort sväng. Jag tänkte det var väldigt tajt. Skogsmulle. Tur det här. Får akta dig för det ligger såna här blöta trän liksom diagonalt. Ja, jag följde efter han. Petra. Aj. 啊！ gren! 啊！ träd! 啊！ Ja, 啊！ det är 啊！ bra.
Den där andra kurvan där nu, det är ett jävla spår mitt i. Är inte han bakom dig än? Nej. Ja, vänta lite. Jo, men här kommer. Helvete vad spårigt var det. Kom igen. Alltså, Där är det turligt. Jag har hörselproppar i och för sig. Den låter inte som en modern elskånka. De varvar inte. Den här låter bara så. Vad grindäck? Ner den där jävla backen. Ja. Nej, men då ska det stanna så... Fan, ska det köras eller ska det snackas? Kubbig där. Va? Ja, men det var ett jävla... Och då kör ni här utan vurpa. Ja, det tror jag. Kör upp här då. Nej, det vågar jag inte. Gas. Oj, oj, oj. Fan, ska jag alltid dit då? Helvete vad dåligt fäste det var. Går jag inte?
Det känns som att den är slöare med den här öppna hjuldämparen. Jag tror det behöver styckas om. Kan vara så. Åh jävlar! Vad gör han då? Oj jävlar. Helvete. Den där stenen vill jag ju ha. Han flyttar sig för det kommer jag. Fastna. Hur fan ska jag komma här då? Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, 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 nej. Åh nej, åh nej, åh nej, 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 nej. Åh. Det är fan lurigt för de här sandbackarna. Ja, jag fastnade på en sten på vägen upp. Ja. Holy Jesus. What is that? What the fuck is that? They ask you how you are, you just have to say that you're fine, and you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Vart tog det vägen?
Ja. Skit. Fan vad... Oj, där är hästen. Häst. Ja. Nej, den går inte. Helvete vad dåligt grepp du har. Det är en hästjävel där borta.